För många barn är sexuella övergrepp en del av vardagen. En del av Josefins vardag. Pappa sov med mig som hans fru och då blir det ju som då ska jag bete mig som hans fru. Första tiden med mamma, då när jag var väldigt liten, så var det ju ganska mycket bråk mellan henne och pappa. Ja, det var väldigt kaotiskt om man säger så. Sen när jag var vid 10 års ålder så flyttade jag till pappa. Just då tycker jag det var jättebra, för då visste inte jag riktigt hur min pappa var då. Så jag tyckte om honom jättemycket och tyckte det var jättebra. Åh, nu ska jag få det bra. Så ja, första tiden var det väl helt okej då. Men sen ändrades beteende, så sen blir det ju fruktansvärt att bo där. Josefin var nu helt i sin pappas våld. Under 5 års tid våldtog han henne 100-tals gånger. I 7:an födde hon hans barn. I 8:an genomgick hon en abort. Men ingen utifrån ställde de rätta frågorna. Eftersom jag var den som ville ha en jättebra familj och alltid önskade, och det blir som man lever lite i en fantasi och man vill så gärna att det ska vara bra. Så då spelar man väl lite teater inför andra och så förtränger man ju mycket. Det är ju liksom det ens försvar att förtränga. För om jag hade haft alla känslor hela tiden så hade jag väl gått under helt. För mig så förklarar han det som normalt. Det är ofta så man börjar. Och eftersom man litar så mycket på ens egen förälder så blir det ju som, tror man ju att det är okej. Även om det inte är det när man fattar det sen då. Men trodde du på honom då när han sa att det här var ett normalt beteende? Just då gjorde jag det. Men sen med tiden så började man ju ana att nej, men det kan väl inte stämma så där. Man tycker ju det är lite lustigt. För när du blir äldre så mognar du mer och då kan du ju se lite mer om det är rätt eller fel. Så. Mm. Du blev ju gravid också då ganska tidigt. Ja. Kan du berätta om den perioden? När jag blev gravid? Ja. Så när jag fick reda på det så blev man så här, det kan ju inte vara stämma. Då förnekar man ju och så här, jag tycker nej, det är säkert bara fel på det där resultatet eller någonting. Men sen så går det ju upp för en att man är det och så blir man helt, man blir helt förtvivlad och man kuvar ihop sig, man blir helt instängd, blir man ju sig själv typ. Hur såg din pappa på hela den här graviditeten? Alltså jag sa ju, vi måste göra någonting, jag måste göra bort det något. Men han var ju rädd för upptäckt, att han skulle upptäcka. Så det kommer ju tycka är lustigt nu, för det är ju lättare att bli upptäckt om det är framfött då. Men han var ju så orolig för det, att de skulle tycka det var lustigt. Så då ville inte han att jag skulle göra det. Ja, han sa det, du får dölja det så gott det går och sådär. Vi kom ju överens tillsammans att vi skulle säga att ja, det var någon jag hade träffat och ljuga ihop någonting då. Berättade du för någon när ni hade flyttat tillsammans om det här? Kunde du prata med någon om det? Nej, jag vågade faktiskt inte, för jag kände mig mer skyldig och så här konstig. Så det vågade inte jag göra till någon. Även om jag hade jättebra kompisar som säkert hade hjälpt mig och sådär, så vågade jag inte.